Kjellbom får riktigt tag på bollen. Upshur, duktig försvarare, plockar upp den där lösa bollen, går själv hela vägen och gör matchens två första poäng för BC Luleå. Quinton Upshur. De har inte en enda foul så här långt. När Blake driver hela vägen får inte i bollen. Kjellbom är där för offensiv retur, petar ut den och Harris prövar en lång trea som han sätter och Norrköping går upp i ledning 12-9. Smith nära att få sin andra foul. Här kommer Rosell spela en mot den. Crossover. Fredrik Larsson ser ut att bryta fötterna nästan. Det gör han väldigt fint. Så numera blir vi center backup till Joakim Kjellbom när abdomen är dubbelskadad. Här gör han riktigt bra. Harris är det inte, utan det är Blakes som driver hela vägen och gör två enkla poäng. Lindqvist driver, hittar Jocke Kjellbom som så många gånger förr, och där glömde man bort Kjellbom för man tog för givet att Lindqvist själv skulle skjuta. Här är Blakes. Vill inte skjuta igen och så snor Brandon Rosell den här och två enkla poäng för Brandon Rosell som passar på att dunka i det här, och Rosell verkligen visat att han tänker ta taktpinnen i hemmalaget. Här gör han riktigt, riktigt bra. En strålande individuell prestation. Två olika filosofier. Bra passning inside till Kjellbom som inte får i den där. Uppfattad av Anzalone och istället då springer vi åt andra hållet. Titta på Quinton Upshur. Det här gör han riktigt bra. Vackert, jag sa det i första halvlek. När han kommer i full fart och Brandon Rosell är de väldigt, väldigt svårstoppade. Nu får du vända bollen. Man har en till Lindqvist som driver hela vägen och gör det där riktigt bra. Med lite tur så går bollen i också. Försöker hitta Blakes. Han kommer här och han kommer attackera själv hela vägen. Och han kommer ta ett skott här och får han i den. Det får han! Försöker man posta Blakes mot Rosell. High low. Kjellbom. Upshur klarar sig från en foul och istället så blir han så lugn åt andra hållet. Fullt fart som dunkar i två poäng. Han får bollen här och då hjälper alla till och så blir det trångt och så prövar Blakes en lång trea utifrån som han sätter. Tar upp bollen över halva plan, ska vi se om han skjuter. Kovlak Berglund vill göra det och han kan skjuta treor. Det älskar han, han är en fantastisk skytt och vill givetvis passa på att göra en göra poäng i en SM-final, vilket innebär att vi får ett slutresultat. Om inte Daniel Nilo hittar på någonting annat. Där hemma laget Luleå vinner med 77 poäng mot 59.